har jag faktiskt varit på GKs i Ullared och jag tänkte dela med mig av vad jag har köpt eftersom jag vet att ni tycker om hauls och alla vill alltid att man gör en haul när man har varit på GKs, så ja, jag tänkte visa vad jag köpt helt enkelt. Och jag hade faktiskt en ganska, ja, en upplevelse på GKs som jag aldrig haft förut. Det var så här att cirka 3 timmar innan jag och min familj skulle åka dit så festade jag. Och ja, det var en spännande upplevelse. Jag fick typ sådär cirka 2 timmar sömn. Sen satt jag i en bil och sen så var jag på GKs. Så jag var astrött och jag såg ut som 10 hårda år när jag gick där inne. Men jag hittade i alla fall saker som jag tycker om, så något positivt kom ut ur det i alla fall. Det första vi har här är en pläd och det är en sån här vit, jättefluffig, härlig pläd. Och jag har tänkt göra om på mitt rum här uppe, uppe på vinden här jag har min säng. Och jag har tänkt ha så här ganska ljust vitt och så beige och lite grått och så här lite brunt och väldigt mycket vitt. Och även guld. Och då behövde jag lite nya saker, så det, jag har handlat väldigt mycket inredning. Inredning är det som GKs gör bäst enligt mig. Jag börjar man inte se så mycket om typ kläderna, det är inte precis någonting som jag tycker om. Sminket är samma som de har haft i typ så 20 år. Och det är inte precis någonting jag vill ha, och sen så är det, ja. Inredning är det jag gillar med GKs mest. Så det är det jag har köpt mest av, och eftersom jag vill göra om här uppe så har det blivit väldigt mycket inredning. Men denna pläden, jättenöjd med. 149 kronor kostade den. Jag köpte en ljusslinga som såg så här. Alltså när jag såg den här, de hade så uppe på visningsexemplar, jag bara. Så den blev min och jag är skitnöjd med den. Det är så med svarta sladdar och så är det guld här och det passar in i temat på mitt rum. Och den här kostade 199 kronor. Jag tyckte det var dyrt, men den var snygg, så den fick vara dyr. Sen så köpte jag 2 skärbrädor för att jag är 65 år gammal. Jag tyckte de var fina. Alltså, jag fattar helt ärligt inte varför jag köper såna här saker, typ som jag köper muggar, skärbrädor, köksredskap, såna saker. Alltså jag har inte ens ett eget kök. Men, ja, jag tror de här kostar 29 och den här 49. Det är fin färg och jag ville ha dem, så. Jag köpte en guldig tavelram för att jag tänkte att skriva ut en bild på mig och mina vänner. Och så har jag tänkt rama in den och så ska jag ha den här uppe på mitt rum. Så vill jag ha en fin tavelram. Och denna vet jag faktiskt inte vad den kostar, för att jag hittade en random bland andra tavelramar. Och kunde inte hitta en endaste tavelram som såg exakt likadan ut som denna någon annanstans på hela varuhuset. Så jag vet inte vad den kostar. Och det var inte fler, för jag ville ha fler. Men jag fick en i alla fall. Jag köpte en ny frisörsax för att jag använde min förra till att klippa Sigge. Och hans päls typ fuckade upp hela saxen, så jag behövde en ny så att jag kan klippa mitt eget hår. Jag köpte 2 rullar med sånt här papper, vad heter det? Kontaktplast som är självhäftande med marmormotiv. För jag har en tv-bänk här uppe på rummet som är skitful, för att jag har så tagit på sån här självhäftande tapet innan som är ett jättefult vitt och svart mönster med typ blommor och skit som inte passar till någonting, och det ser sjukt billigt ut. Så då tänkte jag ta på detta istället. Det passar bättre in på mitt rum. Så jag köpte 2 stycken för att jag var inte säker på om det skulle räcka. Men det tror jag nog. Men då kanske jag kan tapetsera mig själv eller något annat på rummet. Jag köpte en sån här. Den vet jag faktiskt inte vad denna kostade. Det är en sån här men jag glassig, för att jag hade tänkt senare när det närmar sig varmare tider så ska jag göra lite recept på hur man kan göra sin egen somriga goda glass. Så det behövs såna här former, så jag passade på när jag var där. Jag köpte även en vattenflaska som jag tänkte ha i skolan. Och denna kostade 20 kronor. Sen köpte jag 3 kuddfodral i samma sånt här luddiga tyg som pläden som jag köpte. Och de ska jag ta på mina kuddar här bak. Som ni ser, de är väldigt mörka, så jag ska klä om de mörkaste. Och typ så den orangea och en grön kudde i det här vita, så att det blir mer harmoniskt här uppe.
Och jag tror att de här kostade 39 kronor styck. Sen köpte jag 2 deodoranter från Ortekram. Den kostar 29 kronor. Sen köpte jag ett paket med sugar. Och detta är sådana här som man kan använda mer än en gång. För egentligen är det jävligt... Alltså, man slösar jävligt mycket när man använder sugar. För man bara använder en gång så slänger de. Så då köpte jag sådana här som är hårdare som man diskar. Och så kan man använda dem flera gånger. Jag köpte en sån här. Hjälp, det skyddet har gått av. Någon hade kunnat ta. En sån här typ litet, ett litet rivjärn. För att jag velat ha ett sånt skit länge. För det är fett nice. Typ man bara, oh jag vill ha lite ingefära i min mat. Tar man denna, gör lite så här. Istället för att stå med ett helt rivjärn och försöka. Eller jag vill ha lite choklad. Strusslat över min dessert. Använder man den här? Skitbra, jag tror att den kostade 39 eller något sånt. Jag köpte 3 paket med hårsnuddar, såna här som ser ut som en telefonsladd. Jag köpte ett nytt minneskort, 32 GB. Det här kostade 139 eller något sånt, 149. Och alltså, alla mina minneskort har typ gått sönder. För det är sådana där det är ett litet minneskort i en sån här lite större typ hylsa. Så att man ska kunna ha den i kameran och i datorn. Och de jävlarna går ju sån hela tiden. Så denna gången köpte jag ordentligt. Jag köpte lösögonfransar för att de kostade. De här från Kiss kostade 29 kronor styck. Och sen Tova, hon skrev till mig att de kostar 29 kronor och köpte 3 par till mig. Så jag köpte 3 par till henne. Och sen så köpte jag 2 par från Kiss till mig själv. Och det är färgen, eller inte färgen. Det är i designen av Naturell. 02 tror jag som heter. Och de här såg bäst ut. Det var typ andra sorter, men jag tyckte de såg fula ut. Så de tog jag inte. Så de här verkar nice. Jag har hört mycket bra om dem. Så jag köpte 2 paket av dem till mig själv. Sen köpte jag Ardells Demi Wispies. Eftersom alla tycker att de är skitbra. De kostar typ 80 spänn på Kicks. Jag bara hej. Och på GK så kostade de 49 tror jag. Så jag unnade mig ett par för att se varför alla tycker om dem så himla mycket. Sen så köpte jag ett bord och det är svårt att visa. Det är ett sånt här brickbord så att det är den här delen. Och sen är det de brickar som man sätter på. Just nu fungerar det inte så bra men man sätter i alla fall den där. Så blir det ett bord och detta kostar 199 kronor och jag har velat ha ett jättelänge, så jag är så glad att jag hittade det. Jag såg det på deras blogg och jag bara, jag vill ha det brickbordet. Och först hittade jag inte det, men efter väldigt lång tid så hittade mamma det och jag blev glad. Jag köpte en vanlig genomskinlig tulpanvas. Såklart kan man ha andra blommor i den. Men jag ska ha plasttulpaner här i, har jag tänkt. Jag köpte en kruka, den ser ut så här. Den kostar 39 år så tror jag. Jag köpte 2 muggar. Och alltså när jag såg de här, jag bara, jag har en skål som ser exakt likadan ut. Som har samma mönster, samma färg, brunt inuti, grönt utanpå. Men den skålen har jag köpt någon helt annanstans. Så jag bara, ja, då måste jag ha matchande muggar. Så jag köpte de här 2 och jag tror de kostade 13 kronor styck. Jag köpte en sån här, ett drickglas som man fick tydligen med. Ett sugrör på köpet. Jag köpte även en ljusstake. Och alltså jag blev så ledsen för det var bara en kvar. Jag gick tillbaka till det stället där de stod flera gånger under tiden som jag var där för att se om de liksom hade fyllt på. Eftersom de hade tagit slut eller jag tog den sista. För att jag ville jättegärna ha 2 stycken så att jag kunde ha 2 stycken stående bredvid varandra. Men tyvärr så blir det bara en. Så nu har jag en och ja. Jag får en ljusstake. Men jag tyckte den var väldigt fin med marmor här och sen guld. Och den här kostar 25 om jag inte minns helt fel. Jag köpte 3 vita krukor eftersom här uppe i mitt rum. Så jag tänkte ha 3 av mina kaktusar. Och då vill jag faktiskt ha dem i matchande krukor för att jag vill att de ska stå typ så på rad. Det känns som att det kommer att se stört ut om det är olika krukor. Så då köpte jag de här 3 och jag tror att de kostar 8 kronor styck. Jag köpte dessa 2 lamporna. De satt ju inte ihop när jag köpte dem. Man fick ju köpa den här själva foten själv och sen glödlampan för sig själv. Foten kostade 29 kronor.
gullig, passar in på mitt rum väldigt fin. Och sen glödlampan kostade 19. Jag tycker det är häftigt att ha liksom så här en fot och sen bara en stor glödlampa på. Jag köpte äntligen en marmorbricka, jag har velat ha det så länge, men alltså marmor är så jävla dyrt. Detta är egentligen en ostbricka, där är till och med så här. Jag tänker fan inte ha ost på denna. Den kostade 99 kronor. Jackor tycker jag är väldigt bra att köpa på GK eftersom de är väldigt prisvärda. Av min erfarenhet så är de i bra kvalitet och de är snygga, eller du kan hitta snygga jackor. Så det första jag köpte var den här skinnjackan som inte då, det är ju inte äkta skinn, men ja, det ser ut som det. Och den kostade 199 kronor och jag använder alltid mammas. Och hon typ blir less på att jag alltid har den för att hon kan aldrig ha den och det är faktiskt hennes så hon borde ju få lov att ha den på sig. Så ja, jag köpte en egen. Så nu har jag faktiskt en egen. Sen köpte jag den här. Det är en beige bomberjacka och den här är lite tjockare så den kan man ha på sig nu när det fortfarande är kallt, men det är liksom inte minusgrader. Och ja, man kan ju typ ha denna hela våren, för om vi ska vara helt ärliga, vår i Sverige är lika med 5 grader typ. Så den passar väldigt bra i vår. Jag tyckte den här var skitsnygg och den kostade 359 kronor och jag är så nöjd. Och nu har jag 2 nya jackor så nu lever jag livet. Jag köpte en matta. Jag tror den här kostar 149. Den har sånt här mönster. Det ska jag så ha här uppe på vinden. Jag köpte även en liten sån här väska. Den kostar 119 kronor. Och jag tänkte att den här kan vara jättebra att ha om man ska gå ut. Så kan man ha sin mobil och pengar och grejer här i. Och det är lagom storlek, den är inte precis i vägen. Man kan ha den så om sig. Jag tyckte den var snygg med den här lilla detaljen. Sen sist men inte minst så har vi ännu en väska. Och det är den här. Jag har varit behov av en ny skolväska eftersom jag inte tycker om den jag har nu. För att det är jättefullt leopardmönster inuti och jag vill kräka varje gång jag öppnar min väska. Så jag köpte den här. Den kostade 149 kronor. Ganska mycket olika fickor i. Så man kan ju ha lite så här. Kan man ha en penna, kan man ha något där. Det är inte kris. Där är gott om plats. Så ja, det var allt som jag köpte nu när jag var på GKs. Och jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Och så hoppas jag att vi ses i nästa.